finns väldigt mycket konstiga simulatorspel. Och nu har vi kanske kommit till ett av de konstigaste. Autobahn Polizei Simulator. Ach ja, Herr Ted. Dieser Spiel ist einen realistisch. Polizeisimulator. Tack, Benne. Vad betyder det på tyska, det där? Det är liksom... Det är punkt för dem. Men det här är alltså Autobahn Polissimulator, står det här. Det står Polizeisimulator. Du har redan hittat ett fel. Skulle du kunna tänka dig att jobba som polis, Benne? Det ska vara lite jobbigt, tycker jag. Okay. Alltså man ser ju på all det här polis-tv-serien att de som är besatta av sitt jobb hela tiden, det bara handlar om, alltså som det här jäkla True Detective, det är ju bara, det är liksom jag har bara sex och droger hela tiden. Alltså ni har matchande kläder. Jo, alltså vi är i trafiken idag, så de måste ju synas. Ja, det är likadant. Där är ni barn. En av mina favoritgrejer i det här spelet är hur den här gubben springer. Se vad så fint. Sidor i kurvorna. Oh! Det lutar så mycket. Han springer på allvar. Han skulle vara jättebra att åka slalom. Han har sån spänst i benen. Ja. Jag tror det är ganska jobbigt att springa så här faktiskt. Ja, det måste vara tyngre än att springa vanligt nog. Han är egentligen väldigt bra på det. Jag tycker också om hans handkloar i byxorna. Som man ser att... Att om du testar gå lite så ser man hur de rör sig med jeansen. Det är alltså jättekonstigt, för om man har en på sidan så ser man att den sticker ut. Ja. Inte som direkt på texturen. Nej. Men inte så böjs det med växeln. Nu ska vi börja arbeta igen. Måste jag trycka för att sitta in. Och sen är det mitt i allt inne. Och så här så har man en meny. Den här får man spendera mycket tid i. Okay. Lägga på motorn. Ja. Disable handbrake. Så lägger jag radiostatus ready. Att jag är redo att ta emot. Får man ta request shift end? Ja. Det kan vi göra efter en stund så jag får se en dag. Okej. Okay. Nu har jag på sirenen. Alla som jobbar där. Så varför sätter han alltid på sirenen strax? Vem är det där? Hon dyker. Oh. Mission control. Caution. We have reports of object on the road. Oho. Det skulle kunna vara en bil. Det är nog fulla tyskar. Nej, vi måste få arbete då. Ja. Vad är en av de dåliga grejerna med det här spelet? Jag skulle vilja att det skulle vara uppe på open world. Mm. Men det är det inte. Det är som uppdelar i massor med små zoner. Som här ser vi zonerna. Nordre Servicedorf och Nonsens. Var bor du i Nonsens? Jag har ingen aning om jag borde få hit eller hit för att komma på rätt sida av vägen. Alltså, man ser ju att det kanske som att det är meningen åt det här hållet, så, men jag har ingen aning. Men är det, jag klickar här och så ser vad som händer. Är det som en sån här realistisk simulation då? Alltså en simulering av hur det är? Sen här dit åt den. Ja. Då ser man, där är min objective marker. A28. Och så kan man, kolla. Blinkers. Fungerande blinkers. Han inte alltid vill ha det i spel. Det är en olycka i tessen. Nej, fart inte. Och fordonsfysiken i det här spelet är superdålig. Okej. Okay. Är det inte liksom hela spelet som går ut på fordon? Jag tror, nu tror jag du kör mot fel. Ich bin ein Polizei. Ich. Ja. Nu har vi en olycksplats. Es ist ein Roskis in the middle. Så ser man här remove objects. Så lyfter jag den här. Ska jag med tankens kraft. Nej. Så där gör ju poliser att de bara sätter det vid sidan av vägen så det är bra. Man flyttar det 2 meter. Det är inte alls farligt uppdrag. Att det är vid vägrenen. Ska man öppna huvudet. Ser du Berta vad roligt? Är Berta från... Det är alltid Berta med dig. Nej, är samma person. Som är farming simulator. Ja. Hon gör absolut ingenting. Fast hon ska vara så att... 100%! Ja! 0-0 av alla objekt. Ich bin eine gute Polizei! Oj, vad otroligt tråkigt spel alltså. Achtung!
Är det hand? Jaha, okej. Okay. Varför är det så här grönt på den där som kör dit? Achtung, bitte! Nu tänkte jag att vi skulle undersöka mina medbilister. Ich bin eine gute Polizei. Ah! Oj! Varit på den segelsmän! Fram med pistolen! Hur kunde du se det? Skjut bort hjulen, Benne! Polistols! Flag down, vehicle! Anhalt en bitte! Skjut dem bara direkt. Ah! Enable handbrake, engine off. Signal, switch off, siren. Emergency lights off. Det är som att landa ett flyg. Lights, enable hazard lights. Okej. Okay. Hörru Berta, kan du komma ut och hjälpa till? Berta bitte. Hon ignorerar Berta. Dig. Berta! Varför har du ens med henne när hon inte gör? Hon ignorerar dig helt. Ja. Ja, nu ska jag prata. Han är gräla. Med den här föraren. Sib på honom bara först. Hello, do you know why we pulled you over? I'm sorry, I have no idea. I pulled you over because... offenses. Kan du nu säga åt henne något? You were liksom... behaving inappropriate while driving. Jag ska vara en bra polis nu till först. Okej. Okay. Aha! Oh dear. Okej, kan du nu... routine check. Yes. Du måste kolla allt, hela hennes kropp. Så nu är hon misstänkt. Jag misstänker henne, så då ska vi se om hon är full. Did you consume... Aha! Just så. Ett fyllo. Alkoholtest. Ja. Yeah. Man får inte liksom se det. Nej. Kan du på något sätt se... Har du några olagliga föremål i bilen? Nej. Nej, men klart hon säger att hon inte har... Det där är så Tyskland. Men tänk, okay. Tänk det att det finns människor som spelar det här. Ja, alltså jag såg och går igång på det här. Så en let's play på YouTube med det här spelet och det var som riktigt att den här personen gillade det här spelet på riktigt. Att man får kolla liksom lamporna på andras bilar. Ja, ja. Det är för personer som aldrig blev poliser på riktigt. Ska man kolla vad hon har här i bakluckan? Ja. En teddybjörn! Full med droger! Yeah! Se, var är andra armen? Där har hon tagit bort armen så att hon kan sätta drogerna in dit. Men det här är jätteskit med det här spelet. Man kan inte som kolla in i objekt. Man kan inte som rivs. Där ser man ju, hon har ett lik i den där blåa. Hon har hovo i den där lila. Där har hon en mapp. Vad står det? Mord. 73 till 2016. Staff. Jag är det första Aid Kitty. Snurrar runt så har det bäst före datum till det som man kan kolla. Nu är hon fucked! Jag känner mig lite elak ikväll så jag tänkte nog arrestera henne. Get out of the vehicle! I hereby take you into custody. Your first aid kit was expired. Och så försvann bilen! Men nu sitter hon till det. Nu har du två brudar med dig. Jag talar med dig. Hur många kan man ha i samma bil? Bitte einen bisschen. Ja. Han har lite problem med tyska språket. Jag förstår inte riktigt hur jag fick det här yrket. Nej. Det är som... det måste ju vara stor brist på autobahn. På... Oh! Oh! Oj, oj, oj! Oj! Det gick bra! Det är okej. Det var inte något problem. Det är okej. Oh, man blev lite rädd, men... Men nu undrar jag om jag slipper på vägen igen. Du måste ta en loop tillbaks, liksom. Där är en sten. Kan du fara via den på något sätt? Där kommer en till sten. Där är något ljus. Du kan fara till ja, skogen. Ja, det är en sån här servicestation. Ja. Kommer polisen här genom skogen. De sitter där inne och äter mat. Vad är det för blått här i skogen? De kallar mig skogspolisen. Egentligen så skulle vi vilja ha... Se vilka osynliga väggar. Tror jag just hade sända spelet. Du kommer inte ut härifrån. Slipper inte jag. Nej. Där är det där stängs. Men kan du köra runt den här bensin? Okej, nu sitter bilen fast. Jag kan inte stiga över bilen. Okay. Jag måste stänga av motorn, enable handbrake. Ja. Radio status, ready car, signals. Switch on, nej. Skulle det vara dags switch nu att be off. Om att du får sluta ditt ja. Kan du ringa med radion nu och säga att nu vill jag sluta mitt skift. Jag har två kvinnor i bilen och jag orkar inte med nu. Okej.
damen, jag har tyvärr kört fast här, så kan du komma. Nej. Berta, jag far och köper en munk. Rena gick ju inte någonting. Nej, man kan ju säga att det var ganska så jag dåligt. Tänkte vi får se lite poliser vid dagtid också. Mm. Autobahnpolizei, ich bin ein Autobahnpolizei. Ich habe eine Objektiv. Autobahnpolizei. Ja, nu kan jag ta den här bilen. Nä. Jag ska vara i civilbilen idag. Oho. Ja. Vad är civilbilen men på något sätt? Berta är inte här. Var är Berta? Berta kommer väl bara... Men nu, nu är hon där. Där är Berta. Bra. Hon var bara... Hon bor ju bara... Hon är snabb. Engine on disable handbrake, radio status ready car, signals, emergency lights on, switch on siren. Berta vet bara att jag har haft tre skift med autobahnpolizei-Benne. Och jag går snabbast om jag bara stirrar. Försöker hitta mitt happy place. Sitter och gungar så här hela tiden medan han kör. Avslutar med fosterställning i duschen varje kväll. Vi får till schackel. Ja. Då nu är vi i schackel. Du är inte så där jättehemlig när du har den där sirenen på dig. Time is of the essence. We have objects. Jag tycker att de inte är objects on the road. Varför kan inte de ha sina objects hemma? Ska de vara på vägen? Functions, police tools. Nu, nu, nej. Jo, nu, nu kan nu, nu speedchecka. Old speed. Aha, han är redan. Oj, oj, oj. Han kommer inte att jobba en dag i sitt liv mer som lastbilschaufför, det säger jag. Police tools. Flag down vehicle. Anhalten bitte. Anhalten sie. Anhalten sie. Vad? Anhalten sie. Han bara ignorerar dig. Autobahnpolizei. Han är full. Han är helt hög. Han har rånat den där lastbilen. Stanna! Han har säkert farit med Berta. Stanna! Okej, nu stannar han. Enable handbrake, engine off! Nej, enable handbrake. Nej, engine off. Signals, switch off siren, emergency lights off. Enable hazard lights. Okay. Och stiga ut. Haben Sie! Jag kan ja. Men kanske är det ett fint slut det här. Att det blev too much kaos. Too much kaos. Men om man jämför till exempel med Farming Simulator så är det här lika bra, lika dåligt. Alltså om man ser till vad spelen försöker göra så tycker jag att Farming Simulator är mycket mer komplett. Mm. Men det är lite charmigt på något sätt ändå. Nej. Oh, too much chaos. Too much chaos.